Ja, vi kanske kan testa ljudet här. Anta att det fungerar hyfsat bra. Borde ju göra det som det brukar göra. Det brukar ju fungera ljudet. Hallå? Det verkar ju fungera, vad bra. Då stänger vi av igen. Så, och så. Och den är igång. Perfekt. Då så, kvart över. Tänkte vi skulle börja för idag. Nu har vi ju pratat om ramverk, less responsivitet. Och sen förra veckan var det då grid och typografi. Nu ska vi till ytterligare en del av den här kursen, färg. Vi ska titta på hur vi kan använda färg på hemsidan. Vilket sällan är särskilt lätt, men samtidigt är det något av det som man kan använda för att verkligen få fram den där egenheten i en sajt eller få fram olika, vad ska vi säga, stämningar på en sida tillsammans med de andra elementen som vi vill lägga in. Vi ska titta lite på vilka sorters färgscheman, som det så fint heter. Hur vi kan kombinera färger, vilka färger som passar bra ihop och varför de passar så bra ihop. Mikael kommer att prata en del om det som kallas färgteori imorgon. Och det är att hur det egentligen fungerar med färg på en skärm främst. Men även lite grann i tryck och hur, vilken färgmodell som det så fint heter. Det är vi använder. Ni har säkert hört oss prata om RGB och det finns saker ting som heter smyck. Det finns RGU tror jag, eller RBU som är med gul istället och lite så. Jag tänkte att idag så får det bli så att jag visar er en liten genväg man kan använda när man ska bygga alla de här. Det blev 3 eller 4 teman idag. Ett extra tema som extra uppgift, men 3 teman, ett minimalistiskt, ett färggrant och ett mörkt färgtema som ni ska bygga. Och jag tänkte jag skulle visa hur man kan göra det väldigt enkelt för sig själv genom att använda variabler på ett smidigt sätt i våra läsfiler, vilket ju underlättar något enormt. Och sen tänkte jag att jag skulle visa ett verktyg. Oj, det var det nya. Det här verktyget används när jag tar fram de olika färgscheman, färgteman i guiden som finns som en del av kursmomentet. Och det är det verktyg jag har använt där.
Jag tycker det är ett rätt trevligt verktyg som man kan använda på många olika sätt. Det här tillsammans med någon form av, ja, vi har det till och med, en color picker. Någon form av sak som man kan ta ut en färg från någonstans på en skärm. Till exempel den blå färgen. Jag har någon sån cursor här och sen ser jag färgen där uppe. Vilket är väldigt smart om man till exempel av en kund får en logga. Och, men jag måste ha färgen. På, man får det som någon bild. Om vi ska göra någon hemsida för BTH eller vilken kund som helst egentligen. Ja, men jag behöver ju den här färgen. Som då är i det här fallet 0D66D0. 0D66D0. Och sen när vi lämnar den så får vi exakt den blå färgen där bortifrån. Och vi kan då utgå ifrån i vårt färgschema här i de olika. Om vi får en monokromatisk, det vill säga att det är exakt samma färg, vi ändrar bara på ljusstyrkan i färgerna. Vi får en triatisk, det vill säga vi hamnar på tre olika delar av det här färghjulet. Komplementfärg precis mitt emot på färghjulet. Lite sådär olika sätt att göra det på. Men vi kan ju i alla fall börja med någonstans där vi utgår ifrån det här. Så vi kommer att prata lite om vad, vilka vi kan använda för att skapa olika stämningar. Och det finns även i guiden. Ja, här finns ju olika. I guiden, ska vi säga, där, färg. Så pratar jag först lite om hur vi egentligen kan representera färger i webbläsaren och hur det fungerar med, lite grann med skärmen. Och sen är det dessa olika färgscheman som jag har lagt ihop. Och det finns i någon form av CodePen här. Och så finns det lite här längst ner. Om kontrastkänsla, genomskinlighet och gradienter. Texturkänsla, känsla, och det är ju ofta det vi vill egentligen skapa med de här olika färgerna. Det är ge en känsla. Och vi kommer ju se nu här inför jul väldigt mycket vad att vi kommer se att många hemsidor blir lite mer röda, lite mer gröna, lite mer guld förmodligen. Många lägger till det som någon form av tema så här inför jul. Och det är lite tanken att så ska vi också kunna göra. Vi vet hur vi gör det. Sen finns det genomskinlighet. Vi kan ju använda oss av både RGB och sen det som heter RGBA. Där vi även har en alfakanal där vi gör en färg lite genomskinlig. Och här har vi till exempel en genomskinlig. Den är egentligen svart, den grå boxen här. Men i och med den är genomskinlig så lyser färgen bakifrån igenom. Allt det här kan vi se i de här CodePens resultat. Så. Ja. Så. Och den finns även som en med en shadow här. Och vi ser samma sak här. Vi har ju det här med om vi skapar skuggor. Vi gör en, vi kommer i Kusmend 6 se på något som heter en designprincip som heter djup. Och där kanske man vill använda de här skuggarna som man kan skapa på element. Och där kanske man vill använda genomskinlighet istället för färg. De här är ju exakt samma utseende, men lägger vi dem på en färgad bakgrund så ser vi ju att det blir ett helt annat utseende och inte ett utseende som vi vill ha. Och där har vi ju det här med genomskinlighet. Det är en bättre grej än det här med att använda grå färger. Och sen finns det något som tillhörde väl främst 90-talet. Men börjar faktiskt komma tillbaka lite mer subtilt än vad det var på 90-talet. Men gradienter. Det kan vara bra att känna till om man vill skapa lite subtila gradienter på sidan och så. Det brukar kunna ge lite liv i sidan, lite rörelse. Som även det är en designprincip som vi kommer att titta på i Kusmen 6.
Jag har gjort i ordning en missida för mig själv här. Någon bild för helskades många år sedan. Någon fotar typ så som det skulle kunna se ut. Jag hoppas ni har gjort lite mer än så här. Och så tänkte jag skulle visa hur det kan se ut och hur man på ett enkelt sätt skapar dessa små smidiga färgteman utifrån att man använder variabler. Så jag har skapat ett KOMOM04LESS tema. Och sen kommer jag skapa då 04 minimalistic, 04 colorful och 04 dark, som den heter, den sista. Vilket är de tre teman ni ska skapa. Och sen kommer jag ändra dem lite snabbt med hjälp av använda variabler. Så det jag gjorde, jag har normalize. Jag laddar in fondasen. Och sen definierar jag mina variabler. Det kan vara rätt smart att egentligen definiera de här variablerna i förväg. För så har man alltid något man kan falla tillbaka på om man i sitt tema råkar inte definiera en. Så finns det alltid ett standardvärde. Och det här är typ standardvärdena som fanns från början i på DBWeb. Så det är ja, typ så här det ser ut. Så om vi tar en kopia på KOMOM04LESS duplicate i atom heter den. Och vi då tar minimalistic.less. Så det man kan göra som är allra smidigast, det är att man kör import och så kör man module och så kör man minimalistic.less. Och sen behöver vi skapa den filen. Så vi tar upp här. Och jag hade redan skapat den. Det var ju bra. Eller det var inte riktigt tanken, men så kan det gå. Det jag valde att göra här är då att istället för att ha en mörk bakgrundsfärg så har jag en lite ljusare bakgrundsfärg. Och sen har jag den här borde ju faktiskt bytas ut. Nej, background color body, den är fin. Ja, det går jättebra. Så här lite ljusare. Jag har valt att lägga till ett annat typsnitt som inte är det här serif-typsnittet som ligger som standard i webbläsaren. Så med hjälp av de här så skriver jag över de variablerna som redan var definierade innan. Och jag skulle kunna för att köra det ännu mer än vad jag gör här. Det här var liksom work in progress som egentligen inte skulle ha funnits här. Men vad är det? Så om vi tar alla de här variablerna. Så. Och klistra in i minimalistic. Så. Och så handlar det egentligen bara om att ta och fylla i de värdena man vill ha. Så där. Och i och med att vi importerar den här filen efter vi har definierat alla de här variablerna så kommer de variablerna som finns i den här filen skriva över de som finns här. Och därför så kan vi ändra lite på dem. Så om vi skriver in, vi vill ha lite smalare typsnitt. Där vi kanske vill ha samma typsnitt för header som för den andra här. Och sen ändrade vi den till en lite ljusare background color HTML. Så låt oss titta på vad som händer när vi kör make theme. Vi ser nu här att vi får en 04 minimalistic. Vi bygger KOMOM 04 LESS. Vi bygger lite olika filer. Så när vi nu går till style-väljaren. Där. Så får vi upp att 04 minimalistics är byggt. Oj, det var inte riktigt tanken. Varför blir det så?
04minimalistic.less. Minimalistic.less. Minimalistic.less. Det var ju tanken att det där skulle kunna fungera. Ingenting. Varför vill det inte sätta sig? Man kan alltid gå in i koden här och titta vad som egentligen laddas. Och som vi ser så blir det ju sånt här tjafs. Men alla längst ner bör man kunna se vad det är man får ut av det hela. Där har vi font. Varför blir det inte... Det känns ju jättekonstigt. Varför skrivs den över här? Hamnade den här fel då? Men det var precis den här vi ville ha skulle hamna där. Det känns ju jättejobbigt det här att det inte bara ändrar sig. Make clean all tror jag det finns. Oj. Det var inte riktigt tanken när det var så det skulle bli. Som hände. Oj, man får en svara. Composer install. Så går det när man inte testar sin kod på där man ska stå. Förläsa. Någon som kan den clean style där. Men vad fan, kom igen nu. Sätt igång. Den här ska i alla fall ligga under.
har vi i alla fall något som fungerar. Make. Man kan alltid skriva make. Clean cache, clean. Det är väl det jag vill ta bort. Här. Nej. Och varför ger den inte upphov till att den blev fel? Spännande. Nej, det här gick ju käpprätt åt helvete. Vi går till Kusman 3. 2. Ska allt det här ta sån tid? Och så provar vi en gång till här. Make theme. Nej. Jag fattar inte varför den inte ens ska fungera. Den borde ju lägga sig till höger och allt sånt som vi hade innan. Ja. Sättet att göra det på ska i alla fall fungera. Jag fattar inte varför det här blir så.
Men det ska gå att skapa de här olika modulerna. Skriva över de olika variablerna. Och sen är det så att ni baserar all style i de olika filerna. Till exempel om vi tittar på den här footer.less. Så använder vi de olika. Vi ser ju till och med här blir den ju rätt. I och med det är den som är definierad i den minimalistic. Som är den senaste som kommer där. Samma sak i header. Vi använder de olika. De olika variablerna här. Så om man baserar allt på variabler och lägger de där. Är det något med cachen som blev kanske en sån. Baserar allt på variabler. Så ska det gå vägen. Jag får försöka felsöka lite och lägga ut lösningen då. Varför det blev som det blev. Tanken är då att ni i uppgiften, eller den här gången är det faktiskt två uppgifter. Första delen är att man ska utvärdera webbplatsers färgval och känslan i sina lera. Man ska göra en liten analys och man skriver den som ett markdown-dokument i MI-redovisen. Som man skapar en rapportfil. Kopiera in den och sen kan man skapa en färgpalett i markdown-dokumentet. Visa upp de olika färgerna som man har hittat för de olika webbplatserna. Får jättegärna jobba i grupp. Man får också jobba själv. Distansarna kan väl prata ihop sig i chatten om man jobbar i grupp. 2-4 personer. Det som är viktigt är man då när man jobbar i grupp skriver namnen på de man jobbar i grupp med längst ner. Bara så vi vet. Rapportstrukturen ser ut så här. Vi har en titel, vi har urval, en metod. Vi har ett litet resultat och sen analyserar vi det. Och sen om vi har några referenser så använder vi oss av det. Vi väljer ut 3 webbplatser som ska analyseras. Välj gärna något som där ni har gjort ett medvetet urval. Mikael har ju visat upp lite olika försäkringsbolag och lite olika sånt. Man kanske vill ha någon form av blogg inom ett visst område eller om det då är videotjänster eller om det är något som man är intresserad av. Och sen under resultat så skriver man upp under de här 6 punkterna. Och sen skriver man en liten summering, en analys av vad som man har kommit fram till utifrån de resultaten som man sett. Så det är första delen av kursmomentet. En liten rapport. Och sen ska man göra de här temana som jag inte lyckades med. Minimalistic, colorful, dark. Det är upp till er själv att tolka det. Hur de blir så här. De 3 ska finnas. Sen finns en extra uppgift där man kan göra 104 fun. Vågar vi gå dit? Ja. Använda gränssnitt och allmän design. Kanske bad design. Det finns lite olika sidor här. Det är väl ett exempel. Ja, det var det här. Liten annan responsiv design. Kan vara trevlig sida att titta in på. Sen är det väl klassiken här, links cars. Det kan man väl kategorisera under fun på något sätt.
försök gärna i den här uppgiften att ta ut, gränserna, tänja lite på gränserna. Ska det vara minimalistik, håller jag till två färger. Gör det väldigt minimalistiskt typsnitt. Ska det vara colorful, ja men då brer vi på med lite färg. Man kan väl säga att minimalistiska, då hade man nog valt någon form av analogt eller monokromatiskt typsnitt. De ligger väldigt, det är inget som sticker ut. Det färgade, ta gärna någon form av triad färgsnitt, då får man massa färger. Triad eller komplement. Den shades är också bra som monokromatiskt. Eller den minimalistic. Dark, där brukar det vara mycket terminal liknande saker som vi ser. Jag försöker väl komma fram till varför jag inte lyckas. Och låta väl streamen vara igång då. Men det är kanske ingen man behöver titta på. Ni kan väl titta efteråt sen. Ja. Här i sal kan ni väl jobba på. Typ så. Lycka till med kursment 4 och lite färger. Vi ser om vi lyckas bättre än mig. Borde inte vara så svårt.
Alltså, vad är det som händer? Ja, det var inte mycket hjälp idag. Så. Nu löste det sig. Det är absolut inte förtjänande av en
Problemet var att i base på default så hade jag tagit bort de fyra raderna kort med variabler nere på min dator där nere när jag satt och jobbade. Och sen när jag kopierade över nya filer när jag kom hit, så var det det som blev fel. Så de tar man bort, så går det att i det som blev problemet är att den filen då skriver över alla variabler som jag hade här uppe. Så det man vill göra, det är ju som jag gör, eller om man säger. Så vi tar bort dem. Oj, den med. Importera då module. Och det blir då minimalistic. Som ju då egentligen bara en lista på variabler. En import och lite sånt. Man kan ju lägga mer här om man vill. Om man liksom vill påverka andra element så kan man ju göra det även här. Det viktiga är bara då att man ser till att det inte skrivs över, precis som jag gjorde nu. Och då har man då grundvariablerna. Kan man ju ha kvar, eller man kan ju fundera på om man vill flytta bort dem. Men så länge man ser till att ta bort de variablerna där så ska det nog gå bra. Så när man bygger så får man precis som man vill. Och då är det ju bara att lägga till ytterligare moduler. Gör på precis samma sätt. Så. Blir det så? Typ. Och då är det ju bara att vill man göra en. Den finns inte där. Om vi tar och duplicerar den och kör color full.less. Och då vill vi då på color body, då vill vi ha FF0. Vad blir det, gul? Och vi vill då ha röd bakgrundsfärg. Vi vill ha att vår footer längst ner ska vara blå. Och den kan väl få bli grön då. Men kom igen nu. Och den här kan väl bli någon form av magenta eller vad det blir där. Kan den ta upp det här? Då var det fel. Så vill vi ha. Och då direkt så har vi ju någon form av det blir då colorful och så måste vi göra ett nytt. Där blir det, va? Vad händer här? Där den tar vi då en kopia på duplicate 04 colorful och importerar bara colorful istället för. Så. Då får vi något som förmodligen är väldans, väldans gräsligt fyllt. Men som sagt, ta ut svängarna. Det här kommer ni nog tröttna lite på. Men det är bra att se att det är faktiskt det här som händer i bakgrunden. Vi kommer i framtida kurser titta på lite sånt med automatisk. Det var ju inte snyggt i alla fall. Färgrikt blir det i alla fall. Sen kanske man vill byta ut bilden också. Det får man ju fundera lite på. Så den passar in. Vi brukar se väldigt mycket såna här bilder eller såna här teman när det blir när det är dags för Kusmen 4. Så det är väl bra att man tar ut svängarna lite. Men det är väldigt bra att se det här med att det faktiskt byggs och att det tar tid och saker och ting. Det här är ju faktiskt första gången i er programmeringsvärld att saker och ting egentligen tar lite tid. Det är när vi bygger det här. De som ni pluggade Python med har ju C++ nu. Det måste man kompilera varenda gång man ska göra någonting. Det vill säga man bygger filerna. Så de vet redan om att det tar tid. Nu gör vi lite samma sak här.
Och det kommer att ta ännu längre tid i slutet. vi ska se om vi kan hitta något sätt nästa vecka att kompilera lite mindre saker. Men det var typ så det skulle ha blivit. Så ta bort alla andra variabler som skriver. Jag avslutar streamen och sen försöker jag hjälpa till lite.